I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Alla helgona helgen är en tid som samlar oss på många olika sätt. Den samlar oss till våra kyrkogårdar, men också till bön och ljuständning. Vi minns dem vi saknar. Vi minns dem som har avlidit under det gångna året. Men vi minns också de som har lämnat oss sedan en längre tid tillbaka. Teologen och prästen Dietrich Bonhoeffer sa följande om våra minnen. Ju finare och rikligare alla minnen är som man bär med sig, desto svårare blir då det slutgiltiga avskedet. Men efter ett tag, då förvandlar tacksamheten alla dessa minnen till en stilla glädje. Man bär dessa förgångna fina minnen inte längre som en udd av saknad utan som en dyrbar gåva i sitt hjärta. För alla dessa minnen tänder vi ljusen idag, men också ska ljusen symbolisera vårt kristna hopp om att döden inte har sista ordet. Ni är välkomna att tända ett ljus hemma också. Ta gärna fram ett ljus som vi sen lite längre fram i gudstjänsten kommer att tända tillsammans med de andra ljusen. Nu sjunger vi psalm 169. Amen.
Jesus sa: Gud är inte en Gud för döda, utan för levande. Ty för honom är alla levande. Det påminner oss om att Gud har ett annat perspektiv än vad vi har. Men ibland får vi hjälp med nya perspektiv, till exempel av barnen. Det var en gång ett barn som ville ge sin mamma en fin present. Hon tyckte så mycket om sin mamma, men hon hade inte någonting hon kunde köpa och ge. Men hon fick fatt i lite presentpapper och gjorde i ordning ett fint paket. När mamman öppnade paketet förväntansfullt så upptäckte hon att det var ingenting i. Och hon såg förvånat på barnet. Och då berättade flickan: jag la en massa pussar i paketet. Här har du min kärlek. En fin gåva från hjärtat. Det visar att det finns sånt som vi inte kan se med ögat, men som ändå kan vara bland det viktigaste som finns. Så är det med kärlek. Så är det med tro och hopp. Och jag tänker att det är så också med ljusen som vi tänder på gravarna i allhelgonatid. Ljusen är inte bara ljus. De lyser av liv. Av människors liv. Människor som vi delat livet med. Men också av livet hos oss, de som tänder ljusen. De är fyllda av kärlek och längtan, saknad, sorg och allt det där andra som ryms i en människa. En låt har surrat i bakhuvudet på mig den här veckan. I will tell your story if you die and keep you alive. Jag ska berätta din historia om du dör och hålla dig vid liv. Så är det också med samlingen kring ljusen i allhelgonatid. Vi minns, och då kommer det tillbaka, eftervärmen av våra nära och kära. Historier och dofter. Ja, så mycket mer än vad vi kan se med ögonen rymmer livet. När vi berättar om människor vi mött så blir det som att de blir levande för oss igen för en stund. Våra perspektiv på livet kan ändras. Mamman som fick den tomma kartongen, hon fick uppleva en vändning till i sitt liv. För tyvärr så dog barnet kort tid efteråt. Och då blev den där gåvan ännu viktigare. Livet är större än döden. Ikväll tänder vi ljus som lyser av människors liv. Och du som kanske trodde du var ensam om din sorg, bli påmind om att vi är många som saknar någon. Många som minns och som vill dela ljuset. Ljusen påminner också om Kristus. Kristus som säger: jag är världens ljus. Den som följer mig ska inte vandra i mörker, utan ha livets ljus. Så säger Gud, som är en Gud inte för döda utan för levande. Ty för honom är alla levande. I Guds perspektiv är också det tomma korset inte tomt, utan fyllt av kärlek. En kärlek till oss alla. En kärlek där alla ryms och som är evig. Når bortom tid och rum. Vi ber. Gud, låt ditt eviga ljus lysa för oss alla. Amen.
Låt oss be. Så många ljus lyser på gravarna idag. Ljus av kärlek. Ljus av minnen. Ljus av hopp. Herre, var hos alla som sörjer. Hjälp oss att tacksamt ta vara på goda minnen. Och utan rädsla blicka mot framtiden. Herre, bevara oss från bitterhet över det som blev fel och det som inte blev. Hjälp oss att leva för de levande den tid vi har kvar. Tack för att du blev människa för vår skull. För att du är bland oss, också när vi vandrar i mörker och dödsskugga. För någonstans i mörkret finns du. Någonstans hör du all gråt. Någonstans lyssnar du, Herre. Du som är med oss alla dagar, låt ditt eviga ljus lysa för oss. Amen. Vi tänder ett ljus till minne av alla som avlidit under året som gått. Jag är viss om att varken död eller liv, varken änglar eller andemakter, varken något som finns eller något som kommer, varken krafter i höjden eller krafter i djupet eller något annat i skapelsen ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, vår Herre. Så står det i Romarbrevet 8. Vi tänder ett ljus till minne av alla vi saknar. Och du som sitter hemma kan också tända ett ljus nu om du vill. Gud ska utplåna döden för all tid. Herren Gud ska torka tårarna från alla kinder och göra slut på folks förnedring överallt på jorden. Herre har talat. Den dagen ska man säga, se, detta är vår Gud, den räddade vi hoppades på. Detta är Herren som vi hoppades på. Låt oss jubla av glädje. Han kom till vår räddning. Det är hämtat från profeten Jesajas bok, kapitel 25. Vi tänder ljus till tröst. I tillit till Guds kärlek. Och jag läser från Psaltarpsalm 139. Tog jag morgonrodnadens vingar, gick jag till vila ytterst i havet, skulle du nå mig även där och gripa mig med din hand. Om jag säger mörker må täcka mig, ljuset omkring mig blir natt, så är jag inte mörkret mörkt för dig. Natten är ljus som dagen, själva mörkret är ljus. Högt ovan din mellanstjärnor, i samling någon kan bo. Högt ovan din mellanstjärnor, i
Vi ber tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Jag läser en dikt av Atle Bjurman som är lite grann som en bön. Den går så här. Kom, visa mig vägen. Kom, håll min hand. För jag är lite vilsen och ensam ibland. Det kan vi väl alla vara. Kom, ge mig ett tecken. Jag ser och förstår. En stjärna som visar vart vandringen går. Jag är ju en människa bara. Öppna era hjärtan och ta emot välsignelsen. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Vi sjunger psalm 256. Amen.